sova. Att min lilla syster som bara är 14 år gammal väntar en bebis, en liten pojke som kommer när som helst. Och det är helt sjukt. I know. Men så kan det gå. I familjen Berg. Här blir vi gravida hela tiden. Allihopa. Så vi får väl se dem. Amy om typ så här 13 år. Kommer hem. Jag är gravid. Nej. Nej, så långt ska jag inte gå. Så nu bryter vi det här i släkt. Ja. Men det är roligt. Ja, alltså det kom ju lite som en chock nu här. Innan våren börjar komma fram nu att min lilla syster ska få en liten bebis då. Så det var ju lite chockerande. Men ja, det går ju i släkten. Det är bara så. Vi ska göra oss i ordning för att snart ska vi ta bussen till mödravårdscentralen. Min lilla syster som är 14 år väntar bebis! Ja, jag kommer finnas lite extra för henne. Jag kommer vara med under förlossningen och vara kvar på BB. Sen kommer hon flytta med bebisen, så då kommer jag bo där i några dagar och lite sådär. Och kommer dit hela tiden. Hjälpa till. Och vad gör man på bussen då? Yes. Då. Ja. Då. Vart ska vi då? Ja. Vart ska vi? Ja. Ska vi till sjukhuset? Ja, ska vi. Med moster Elin, hennes mage.